cut the tie, you cut my strings. For a marionette, you're the king. As I would fall into the floor, I saw you smile. Så låter och ser det ut ur Maria Rolanders video där. Välkommen hit. Tusen tack. Ja. Tack. Skrattar du åt dig när du tittar på den? Ja, men det känns jättekonstigt. Och titta på sin egen video i tv. Ja, det blir jättekonstigt. Jag har bara sett den i datorn än så länge. Ja, men nu kändes den på riktigt. Ja, kul. Men nu är första plattan ute. Ja, det är den. Hur känns den nu då? Fantastiskt. Surrealistiskt. Du verkar vara en väldigt glad person. Lite skillnad mot covern. Du ser väldigt arg ut här. Ja. Det är ju väldigt fräckt omslag. Så, ja. Men var det en arg dag eller skulle det vara lite så, rock'n'roll? Eller? Ja, alltså, det är min sambo som har tagit kortet. Ja, han gillar det väldigt. Nej, men du vet. Jag vet ju, man kan ju bråka ibland. Så, okay. Men, det var en sån dag. Ja, det var en sån dag. Men sen så valde vi kortet för att vi tyckte att det stack ut lite. Mm. Så det var inte det här vanliga omslaget. Det är inget vanligt jazzomslag. Nej, det är det inte. För det är väl jazz, eller? Ja, jazz, pop. Vi vill gärna ha ett fack här. Vad du vill sätta. Ja, jag vet ju detta. Varför vill vi det egentligen? Jag förstår inte varför. Vill förklara för tittarna ungefär vad det är för musik du spelar? Ja, det kan vara bra. Ja, det är tittarna som vill ha det. Jag vill inte ha det. Nej, absolut. Nej. Men man kan säga att det är lite internationellt, för du har med dig musiker från olika länder. Hur kommer det sig? Det var väl mest slumpen som gjorde att det blev så från första början. Jag har ju bott utomlands och jag har rest ganska mycket, så att då har jag lärt känna ganska mycket musiker. Så att jag ville samla dem på en platta och få det att bli ett lite speciellt sound på så sätt. Så att det var... Vad bidrar de med? Var kommer de ifrån? Det är Japan, det är Belgien, Holland, Irland och så Sverige. Så det är ganska utspritt över hela världen. Men det är ju inte så att man gör det lätt för sig när man ska göra första platta. Att man tar in musiker från olika håll. Nej, men jag tänkte det bästa börjar svårt. Ja. Gör det värsta först så kan jag softa sen. Ja. Men vad finns det för just är det någonting du vill fortsätta med också? Att kunna blanda in andra nationaliteter i musik? Gärna. Mm. Det hade varit jätteskoj. Vi får se. Det har varit så intensivt nu så nu måste jag bara ta sommarlov och smälta. Ja, så det är intensivt fram tills nu och nu lugnar det ner sig, eller? Ja, nej. Så nu ska du sälja platta med det, så nu är det liksom jättemycket. Nu är det andras jobb. Ja. Nej, jag tänker ta sommarlov så får vi se vad som händer sen. Mm. Ja. Men du ska ut och spela också, hoppas vi. Ja, det hoppas jag också. Ja. Och du är ju här och spelar. Ja. Vilka låtar vi ska få höra idag? Idag ska vi höra en låt som heter Jonathan. Och sen ska vi höra en låt som heter Facing South, och det är också det spåret. Är det killen eller du som grillar? Du, det är... Jag vågar säga det är killen. Det är nästan allt bara killen. Nej, men det är inte det, Anders. Nej, det är det. Varför är det killarna som grillar? Det är en fråga idag som ni får gärna höra av. Är det för att Anders hävdar att det är killarna grillar därför att det är så att det är skitigt? Ja. Och jag hävdar att det är så att det är för att killarna tycker att det är rätt nice att stå där och vända på grillen och stå och dricka öl och stå och snacka medan Hollywood-klysch-grillkillen. Precis. Ja, vi som springer mellan köket och grillen. Undrar hur det här triggar folk där hemma nu. Liksom retas lite. Nyheterna.se eller nyhetsmorgon@tv4.se. Mail.